Hej, Jingwe Sheng här. Jag är vd för Aprilice. Aprilice Solar Platform är en plattform som hjälper andra solcellsbolag att växa snabbare. Kungliga Tekniska Högskolan är ett väldigt speciellt projekt för oss. KTH grundades 1827 och är idag ett av Europas ledande universitet inom ingenjörskap. Vi har levererat 598 högeffektiva solpaneler och i partnerskap med Huawei har vi använt 20 och 60 KTL strängväxelriktarna. Huawei-växelriktarna är speciellt framtagna för B2B-projekt med fokus på price-performance ratio, säkerhet och även möjlighet till distansövervakning. Vi på Aprilice hoppas partner upp med Huawei fler gånger i framtiden för att hjälpa våra PV-partners med större och större projekt.